Då ska jag starta med 17 som är Johanna Berglund med Crazy Jumper. Tia håller sig beredd och Sofia Wallmark hoppar fram. Hur många placeringar blir det på 71? Varsågod Johanna. 14, 15. Jag är så trög så att jag kan. Därför överläkar jag. Tänker man inte 2 för 10? Nej. Jo, 15. Andra korrigering.